Där inne på golvet brukar utehögen ligga under säsong. Men vi tog bort den för någon månad sedan. Och nu är en annan hög här. För nu packas det för tågluff. Och som vi har väntat på det här Black Friday-erbjudandet. Men nu är det tisdag, en vecka innan vi ska åka. Och då kom det 25% till slut. Hej, hallå där! Nu är det bara dagar kvar. Till vad då? Jo, till vi börjar våran interrailresa ner genom Europa. Som troligen leder till Italien och Sicilien. Så ja, vi har börjat vår tågluff. Och då är det väl inte helt oväntat att vi precis när vi låser dörren får veta att tåget är försenat på obestämd tid. Men vi fortsätter, så håller vi tummarna. Ja, vi kom fram till Hamburg 3 timmar försenade ungefär. Nu bor vi på hostel. Och genast är vi ute och knallar. Vi har hittat en liten vandringstur. Vi tittar på Sprinkenhof. Och har ingen aning om varför, förutom att det är ett ganska ballt hus. På Rådhusplatsen är det julmarknad. Men vi är för tidigt ute. Nu är vi vid floden Alster. Next to all things maritime, the museum illustrates various other topics such as Jewish life in Hamburg, emigration to the Americas, bourgeois life in the city. Och så har vi sett Reeperbahn. Och det gjorde väl ingen glad. Förlåt, det är början av december. Ingen stad kanske gör sig riktigt då, men den är lite brutalistisk, den här stan. Tango Towers från 2012. Det är ett ganska coolt avvikande inslag. Speicherstadt. Hamburg Hauptbahnhof får en till och med att längta till Stockholms central. Och här finns inte ens sittplatser. Det är bara ett stort köpcenter. Wir wünschen eine angenehme Reise. Liebe Gäste, hier noch ein Hinweis für Wagen 24. Dort sind aufgrund einer technischen Störung die Reservierungsanzeigen gestört. Vårt andra stopp på resan är Nürnberg.
are now on the main square. Än så länge på resan så har vi ju inte förbättrat vädret. Då har vi kommit till tredje stoppet på resan som blev Salzburg. Fortfarande kallt men inte riktigt dåligt väder idag. Det är 1 plusgrad. Och här har vi utsikt över fortet som vi ska besöka imorgon troligen. Närmare här är Mirabellpalatset. Det är väldigt bra att bo på hostel ibland. Så slipper man gå på restaurang varje dag. Eftersom det ofta finns ett litet kök. Här har vi bra utsikt över både Neustadt och Altstadt med borgen på toppen där. Domen i mitten. Fin utsikt över stan från fästningen. En bra försvarsplats förstås.
äntligen får jag ge mig ut i vackra Verona. Efter att ha legat förkyld på hotellrummet i 2 dagar. Och jag är inte direkt frisk nu, men jag orkar åtminstone röra mig. Wow! Titta på den här amfiteatern i Verona. Nästan 2000 år gammal. Och på somrarna är det opera här. Det hade ju varit häftigt. Då har vi fortsatt till Sirmione, en liten turistort med fint läge vid Gardasjön. Och har checkat in i en fin lägenhet som vi redan har hunnit stöka till lite. Vattnet i Gardasjön är verkligen fascinerande klart. Väderappen säger strålande sol. Men det stämmer ju inte riktigt. Grotto dei Catullo. Vi är längst ut på spetsen av Sirmione-halvön, eller udden snarare. Och tittar på, som vi kommer göra så mycket här i Italien, ytterligare en romersk lämning som man kallar för villa från runt år 0. Men det är snarare en hel liten stad. Det är ett helt enormt komplex för att kallas för villa. Det är jättefint här, men det är ganska krimskramsigt också. Mycket folk trots att vi är här i mitten på december. Här i Sirmione känner jag mig äntligen pigg nog och inte äta pasta på hotellet eller yoghurt. Frisk är jag inte, men jag har hållit mig i skinnet än så länge här på restaurangen. Laxtartar till förrätt. Titta på den här utsikten med snöklädda Monte Baldo i bakgrunden. Och igår var det så dimmigt så vi inte ens anade att här fanns något. Det kunde ha varit kul att gå på La Scala, men 300 euro, det är mycket.
domen i Milano. Får jag säga en av de mer enorma katedraler jag har varit i. Det är gott om små näpna bilar så här. Parkeras på trottoaren på tvärsen utanför garageporten. Där ja. Då har vi nått ett delmål på resan när vi har kommit till Cinque Terre. Och just nu står vi nere i Porto Venere och så ska vi börja vår första vandring. Dagens vandring börjar med sådär 600 höjdmeter. Porto Venere ser trevligt ut. Det tar tid det här. Hoppas vi kommer fram innan det mörknar. Tagit en liten drickapaus på en bar i Campiglia. Då så. Ska vi bara ta oss de 300 meterna ner till Rio Maggiore. Vilken dag vi har haft. Då har vi kommit ner i Rio Maggiore. Som är alldeles sömnig i den här tiden på året. Men den ser näpen ut. Vansinnigt vackert här. Startar vi en ny vandringsdag. Den här gången är vi i Manarola. Ser ni någonting av byn där nere i skuggan? Jag vill ändå säga att vi har kommit ganska högt upp redan. Idag var det en väldigt civiliserad rutt. Nästan bara trappor. Långt där nere har vi Corniglia. Som ändå ligger 100 meter över havet. Och det har vi som mellanstation idag innan vi fortsätter till Vernazza. När vi har kommit till Corniglia så kan vi titta tillbaka på Manarola. Och på Corniglia som ligger på sin lilla klippa. Då närmar vi oss dagens mål i
Vernazza. God morgon! Vi har tagit tåget tillbaka till Vernazza och så tänkte vi försöka via en omväg ta oss till Monterossi al Mare. Betydligt högre upp än man måste gå egentligen. Och snart ser vi Vernazza från ovan, från andra hållet. Ja, men lite utsikt ändå. Jag kommer ganska högt, ganska snabbt. Och så är det Vernazza där nere igen. Jag måste visa det igen. Titta på den här berg- och dalbanan. Här sitter chaffen. Och så kör han sina vinlådor ner. Och här går banan ut för stupet. Där är vi nästan framme i Monterossi al Mare. Ja, då har vi besökt alla 5 byarna när vi har tagit oss ner till Monterossi al Mare. Det är juldag idag och här finns knappt en människa. Väldigt stillsamt. Det var den 3:e och sista vandringen här i Cinque Terre. Vi har haft fantastiska dagar och besökt alla byarna. Och här i Monterosso så finns det en liten strand. Vi hittade en ännu större strand vid tågstationen i Monterosso. Och här tror vi att vi också ser Vernazza, närmast bukten bortåt, och Coniglia på toppen av berget, eller på den lilla klippan där. Och så kanske Manarola, med gissningen att Rio Maggiore ligger och gömmer sig bakom berget. Det ser väldigt nära ut allting, men det kan stämma.